befinner oss på taket på Clas Ohlson centrallager uppe i Insjön. Där vi har bygden Insjön här närmast. Ungefär en mil norrut så har vi Leksand och Siljan. Så vi är mitt inne i djupaste dalarna nu. Kvadratmetermässigt så har vi 77 000 kvadratmeter att jobba med. Den här delen vi står på nu är ju då vårt kranlager nummer 2 som är 43 meter högt. Då befinner vi oss inne i minilord-kranarna. Här har vi 16 stycken kranar som kan betjäna upp till 250 000 lådor. De börjar alltså jobba ett par timmar innan personalen kommer hit. Personalen kommer hit klockan 06.00. Och vi hämtar alltså hem alla våra orderrader från butikerna nattetid. Så systemet vet ju vad vi ska plocka, det är den innan plockarna kommer. Så då håller de alltså på optimerar i sina gångar. Flyttar fram i framkant de varor vi ska ha och flyttar bort de vi inte ska ha. Så att när vi väl kommer hit och slår på startknappen så att säga, så har den så korta cykelrörelse som möjligt. Det är ett väldigt snabbt plock. För bara 10 år sedan då gick vi med plockvagnar i hyllplocklager och plocka, va. Nu står alltså plockarna still och varorna kommer fram till plockan istället, så plockar man ut det man ska ha. Totala volymer av pallar som går ut är ungefär 1000 per dag i snitt. Vi lastar ut 5 dagar i veckan. Men inför peaksäsongen, till exempel vid jul och vid andra kampanjsläpp, då är vi uppe på en 1500-1600 pallar som lämnar DC varje dag. Avgörandet som gjorde att vi valde Postnord denna upphandling, det var att de kom in med en total lösning för hela Norden som marknad. Både vad det gäller intransporter och vad det gäller uttransporter. De hade också tagit fasta på vår ambition att köra det här på ett så miljöriktigt sätt som möjligt. Och kom bland annat med det här förslaget på hur vi ska lösa Norge via mer tågtrafik. Det blev avgörande. Vi har ju en hel del trafik från våra butiker tillbaks till lagret. Och på de bilarna nu så lägger vi också då ankommande varuleveranser. Så där har vi i princip kapat en lastbil per inleverans eftersom det går med redan befintliga transporter. Hänger du inte med och kan visa att du jobbar aktivt med hållbarhetsfrågorna, då tror jag snart man kommer att åka av, för det är superviktigt. Och när vi pratar om hållbarhet så tar vi ju då ett totalt ansvar, allt ifrån de kinesiska fabriker som producerar merparten av våra artiklar. Vi tar hänsyn till då miljöbitarna i samband med våra transporter. Vi tar hänsyn med elförbrukningen ute i våra butiker. Så det här ligger absolut överst på alla våra agendor, att se till att vi gör det vi ska.